Och det var nog väldigt mycket på det sättet att Sven och jag såg lika, vi tänkte lika, vi hade en gemensam känsla för ljuset. Säger att stoltsjungfrun har så vita händer. Det är för att kungadöttrar varken behöver tvätta eller elda. Min bror säger att stoltsjungfrun har så fager hals. Det har kungadöttrar för att guldet ska lysa så mycket fagrare. Det här med, vi hade samma så att säga moraliska grundprinciper angående kamerainställningar och sånt där. Så vi behövde inte prata så hemskt mycket med varandra. Jag menar, jag kunde säga till Sven att hör du, där tycker jag det ska komma in en solstrimma. Och sen utan att man behövde säga någonting mer så var solstrimman där. Med Sven var det alltid att man skulle göra ett arbete tillsammans. Och där måste man lita på varandra. Man måste alltså kunna vila i varandra på något sätt. Och Sven blev på det sättet en tröst och en någon som man kunde gå till för att återställa balansen.
kallas. De gamla kallade den vargtimmen. Det är timmen där de flesta människor dör. De flesta barnen föds. Det är nu som mardrömmarna kommer till oss. Och är vi vakna? Så är vi rädda. Så är vi rädda. Började blåsa över havet. När ljuset blivit tillräckligt starkt vid ett visst bestämt ögonblick sätter Thea en gudamask framför ansiktet. Jag förstår.